Prezi är ett presentationsverktyg som har blivit oerhört populärt de senaste åren. Här finns massor att lära sig och utforska. Jag ska bara lite snabbt visa hur du kommer igång och vad det kan bli av det. Ett enkelt sätt att komma igång är att välja en mall. Och här finns många mallar att välja mellan. Jag tar och tittar på denna. Och då kan jag lite titta igenom mallen och se hur den ser ut. Och det känns som att den här kan bli bra för mig, så jag väljer den. Här uppe kan det vara bra att med en gång döpa presentationen. Och sen är det också bra att veta att Prezi sparar av sig själv automatiskt under tiden som du jobbar. Men har du gjort mycket så kan det ändå vara väldigt bra idé att klicka här och välja Save lite då och då. För att känna dig riktigt säker. Nu ska jag sätta igång och jobba i mallen. Och då är det så att i stort sett allting går att förändra nu. Det går till exempel att välja ett annat färgtema. Det går att välja eller ladda upp en annan bakgrundsbild. Antingen välja en här eller ladda upp en egen bakgrundsbild. Och det går att ändra inställningar för text och layout på olika sätt. Det här är presentationens startsida och det första jag vill göra är att plocka bort sånt som jag inte vill ha. Jag vill inte ha den här rutan så jag markerar den och trycker delete på tangentbordet. Jag vill ha min egen titel på presentationen så jag dubbelklickar på den här texten och så skriver jag in min egen text. Den mall jag valde har 4 stycken ämnen och det blir bra för mig. Och när jag nu vill ändra de här ämnena så är det 2 ställen jag behöver ändra på. För det första vill jag ju ändra själva texten här, alltså vad det står på ploppen som man ska klicka på så småningom. Och då gäller det att hitta den lilla rutan som texten finns i och där kan jag dubbelklicka för att ändra denna texten. Sen vill jag ju också ändra vad man ska komma till när man klickar på den här cirkeln. Jag kan dubbelklicka här, men jag tycker det är lite enklare att gå ut här i sidomenyn och välja att jag vill gå till detta ämnet. Och då är jag inne i själva ämnet och här kan jag återigen bara dubbelklicka för att ändra texten. Ett ämne kan ha underämnen och de hittar jag här. Och i det här fallet vill jag ha ett till, så jag klickar på plus här uppe. Så får jag ytterligare ett underämne. Och sen behöver jag jobba likadant med dem, jag vill ändra texten. Och sen vill jag ändra vad som händer när man klickar på den här. Så jag dubbelklickar. Och så ändrar jag även texten här. Den här bilden vill jag byta ut mot en annan bild. Så då klickar jag på den. Och så väljer jag Upload Image här för att ladda upp min egen bild. Och när bilden har laddats upp så kan jag flytta runt den. Eller ändra storlek på den hur jag vill. För att jobba med nästa underämne så går jag tillbaka. Och så tar jag nästa. Och här skulle jag även vilja ändra färgen för jag vill att denna ska se likadan ut som den med Pixabay. Så jag tar och klickar på färg och väljer svart. Och så ett par snäpp mindre så de blir lika stora. Och sen går jag vidare för att jobba med den här. Här fanns ingen bild men jag vill ha en bild så jag klickar på Insert Image. Och väljer Upload Image igen. Och sen går jag tillbaka. Nu har jag inte mer jag vill lägga till här. Men jag skulle alltså kunna lägga till ytterligare cirklar genom att klicka på en till Subtopic. Utan jag går tillbaka till min översikt och så jobbar jag vidare med nästa. Sådär ja, då har jag jobbat mig igenom min presentation. Jag tar och klickar på spara sådär lite för säkerhets skull. Även om det egentligen inte ska behövas. Och då ska vi ta och titta på hur det ser ut när man presenterar en Prezi-presentation. Jag kommer igång och presentera den genom att klicka present här. Och då går det egentligen att presentera den på flera olika sätt. Här längst ner har jag som en filmspelare. Där jag kan rulla fram och tillbaka i presentationen. Jag tar och rullar den till början. Och sen kan jag välja att klicka på pilarna här. Eller trycka på framåtpilen på tangentbordet. Och då kommer den här presentationen att stegas igenom i sin animeringsordning. Men det som jag gillar med Prezi är att det också går att presentera icke-linjärt. Det vill säga jag kan klicka på vilket ämne som helst och sen på vilket underämne som helst för att komma rakt in i det. Och sen så kan jag bara backa mig tillbaka för att välja någonting nytt att klicka på. De presentationer du gör samlas online och här kan du antingen klicka igång presentationen direkt eller klicka på pennan för att gå in och redigera i den. Lycka till med Prezi! Och tänk på att inte göra dina åhörare allt för åksjuka.